Joel, vinst 5-1 idag. Vad är det som gör att ni vinner matchen? Jag tycker vi skarpar i spelet utan puck framförallt. Vi gick in i matchen med mindset att det är liksom slutspelsmatch för oss. Vi spelar mer bättre tillsammans och skapar mer från puckvinster också. Så att, det tycker jag är nyckeln för oss. Vad skulle du säga att ni gör för skillnad jämfört med förra matchen? Då var det fri hålet. Vi släppte till alldeles för mycket klara lägen. Utspridda över plan. Jag tycker vi spelar mer fem spelare ihop där ute som vi vill göra. Så att, det känns tryggare bakåt och sen offensivt kommer vi till en hel del lägen också. Så att, överlag en helt okej insats tycker jag. Ni får två matchstraff. Vad får det för konsekvenser? Ja, men det är också lite, vi måste hålla oss lite kallare. Det är en viktig match för oss och det är ett skede av matchen där vi liksom, det står och väger lite. Så att det är läropeng för oss också och liksom hitta den rätta balansen. Teddan, liksom, det är klart han väntar, den andra släpper och liksom går på hans. Till slut var han tvungen att nästan skydda sig och kliva in i den fighten, olyckligtvis. Då. Som sagt, det gäller att hålla sig kall, även för sunkan där liksom, när det blir gruffet. Match mot Mountfield nästa match, vad tar ni med er? Det är väl just den här att vi sitter ihop bättre ute på isen. Inte det utspridda och öppna spelet som vi haft i de två inledande matcherna. Så att, det är en förutsättning för att det ska bli en bra match här nu på lördag. Tack så mycket. Tackar.